Ja, nu har du dödat mig, tack. Vad i all sin dag? Vart är han då? Ja, jag sprang in i trä. Kom här, rädda mig fort, rädda mig fort, rädda mig fort. Ja, jag är död. Jag är lite helt död. Han är på väg mot er. Åh, trä! Kasta ner den! Kom igen, grabbar! Spring! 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 Alltså jag får ju fan mer skillsex när jag får ligga i livet. Då räcker det med en skillsex ganska. I wish you a merry Christmas, I wish you a merry... I wish you a merry Christmas and a happy... Alltså,